jag ska baka kakor va, så. Och så då har jag varit och köpt jättebra saker då va. Men liksom Emma, när hon skulle blanda ihop den här degen och så va, så vart det inget bra va liksom så. Det exploderar och börjar ryka lite va. Så Emma säger, ja vadå? Emma blir lite sur när jag säger, hon ser rolig, hon ser jättekul ut alltså. Ja, så då har vi alltså här, vänta. Det där emulgeringsmedel ska tydligen vara jättebra. Surhetsreglerande medel. Det där med de små vita prickarna, det är konserveringsmedel. Ja, och jag är med emulgeringsmedel. Och det där, det är smörarom, så. Så då gör man bara så här. Så måste man ha, det är jätteviktigt, så. Och sen är det alltså bara och röra ihop det här då, va? Ja, så. Det gäller att ha... Jag stänger av, för nu är det farligt, så, men jag... Jag har utrustning, så nu ska jag baka.